sen. Hon är blöt och bajsig. Vi tvättar av henne sen ska du se. Åh gud vad hon går så. Nej, trassel! Ja. Tur att han är kastrerad. Ja. Men du, nu har du ställt fram en stege. Polstegen till trädet. Då får man faktiskt ta undan det efter, säger du. Trassel. Lägg kvar. Anna-Stina, bra. Bra, Anna-Stina. Nu är det okej. Okay. Kan jag gå in och hämta den där bollen, Lovis, till henne?